Om jag ser en sida på World Wide Web som jag vill skriva ut, så är det faktiskt bara att trycka på knappen Print. Så sköter Netscape utskriften. Om jag vill spara en sida för att läsa den senare eller kanske titta på källkoden, då går jag in under File och Save As. Sen kan jag välja att spara den som text eller source, det vill säga HTML-koden. Jag kan också titta på bilderna om jag vill. Om jag klickar med höger musknapp på en bild eller klickar och håller om jag har en Mac, då får jag upp den här pop-up-menyn. Och här kan jag välja att spara den här bilden, kopiera den, bara kopiera vart den finns någonstans. Så att så fungerar det.